Stilla till bara, hej. Nya Can-Am, packväska. Måste ju film igen alltså. Killen ska inte vinna trail-tävlingen. Kolla! Får se! Fortfarande... Can-Am low budget. Här är svaret på garagets spider, trehjuling. Det är en trailtunga som ska köpa. Ja. Är det här julin man för? Det är Pirres jävla kött. Så. Han har tagit med sig mat. Det här måste förevigas. Det är så sällan det händer. Ja, men det är bara för att det driver bak bara. Ja, då, den där äldre modellen utan bak framhjulsdrift alltså. Nej, nej. Går det bra eller?
maskin. Kentbrillan. För fan bättre än går. Titta på dem. Jag fan tar bort där nu. Hopp, släng dig. Jag är längre då. Jag vet, nästa gång det händer något så kommer inte jag hjälpa dig. Vad fan, ska alla springa ut i vattnet eller? Jag är längre du. Vadå alla? Nej men ni står ju på halvgång. Ja, man kan inte gasa då. Det är sandbotten. Ja. Då får man hoppa av och knuffa in.